skulle vilja att det blev... ja, så det är svårt att säga. En bild som... ja, en målning som... ja, att det berättar något som... ja, inte bara på ett andligt plan, men... ett mästerverk. Så, något som betyder något för människor. Som kan samla. Något man kan hålla tag i. Som ger en kraft och kan visa en på rätt väg när man har gått vilse. Något som ger rummet här en inre mening. Jag skulle vilja att... fungerar som en nystart. Ett ställe där man kan börja om. Ja, alltså, det där kanske var lite mycket att få in i några skisser.